Hej och välkommen till en liten del av videosarna från 2021. Så jag klipper ihop här och tänker att ni kan få titta på dem. Men här bakom mig, så håller jag på att bygga upp en scen. Ni kan se det. Nu spelar jag med webcam och en mikrofon. Jag hoppas att ljudet är bra. Det är det, det vet jag. Men god fortsättning på det nya året. Vi är inne 2022 nu och här kommer video. En liten bråkdel av videon från 2021. Så ja, jag kan inte dra ut på den så länge till. Vi får se. Det kommer lite småklipp. Så ha en trevlig fortsatt på det nya året och god fortsättning på er. Så rullar vi. Video home.